Tjena det, alltså det är lite FIFA 14 pack opening idag. Som ni ser så är Team of the Season ute just nu. Hur taggande är inte det? Som ni ser så är 2225 FIFA poäng kvar som vi ska öppna allting i den här videon. Så vi får hoppas att vi kan få något hedligt Team of the Season. Vänta, nej inte ett vanligt, vi öppnar de här feta jäklarna. Jag öppnar ett sånt där vanligt 7,5k pack i förra videon, jag fick pirl liksom. Jag lovar att man får bättre dem. De vill bara lura på en lite mer på de här packsen. Jag lovar det alltså, men jag blir ju lurad så inte så då. Och vi får Felipe Santana. En svensk också, Hult. Niklas Hult. Ja du, det är inte lätt ibland. Och får vi någonting här borta? Ingenting, okej, ingenting. Alla skador, den kan ju vara bra att ha ibland, men vi går till nästa pack. Okej, i nästa pack så ska vi öppna, jag tänker öppna ett 7,5 pockas bara för att jag tror nästan att man får bättre i dem faktiskt. Det är det som är det värsta, men vi får helt enkelt se vad vi får i den här packet då. Det är Falcao på packet, vi skippar den här gången. Vi får Serna, inte så himla bra kanske. Och de är ganska snygga tröjor faktiskt, vi sparar dem. Men det var ingenting i den där, vi går väl till nästa pack då. FIFA-poängen går ganska snabbt går ganska ner med öppnat sånt här pack nu då. Får se vad vi får. Får gärna kommentera också vad ni har fått i de här packsen. Om ni har öppnat några packs får ni gärna säga till vad ni har fått. Om ni har fått någonting bra, för det bästa jag har fått totalt är Chiellini eller Pirlo liksom. Det är det bästa jag har fått. Och De Jong. De Jong har också fått. Väldigt bra spelare. Nigel De Jong. Riktig kvalitet. Vi öppnar ett till pack nu då. Ett till sådana 15k-packs bara för vi öppnar dem. De verkar ju vara bäst ändå faktiskt. Vi får se vad vi får den här då. Vad ska vi få? Nu jävla kom igen. Vi skippar inte den här gången då. Vi tittar på allting. Vi får Dembaba. Ja du. Han kanske är bra på FIFA, men han är inte dyr för det kan man ju säga. Och ingenting lite sneaky här borta. Nej. Jävlar måste jag dröja i alla fall. Och som ni ser här nu så kom jag precis på att man kunde bara öppna 10 stycken av de där 15k-packsen. Och det har jag gjort nu, så det får bli helt enkelt av de här just nu. Så enkelt är det. El Charavi på packet. Ska vi se om vi får någonting bra i det här packet då. El Charavi brukar han ge tur. Han brukar inte göra det, men kanske den här gången. Snälla, var lite snäll mot mig. Erik Abidal. Man skulle ju bli Mikael. Han går inte bra mycket. Nej, fy fan. Alltså, man skulle ju bli stenrik om man fick en Wayne Rooney nu. Alltså, jag lovar det. Man skulle bli... Han säljs säkert för en miljon minst eller någonting. Det kan inte finnas kanske någon liten riktigt jäkla turing från typ England eller något sådär drygt jävla land som fick det typ... Som fick den lista öppna för 5 miljoner, såldes direkt. Typ man bara, ja, Illich, kom igen. Men fy fan, vi går till nästa pack. Bara pumpa på med de här packsen. Liksom 800 kvar bara. Det är inte mycket kvar. Vad ska vi få nu då? Kom igen, snälla. Ge oss någonting bra. Nu, kom igen. Tänk om lyckan man skulle få, men ja. Jag är inte direkt superpacklack som ni kanske ser. Två silverpacks, två silverspelare i samma pack. Nej, det finns en gräns, det finns en gräns. Och det här, jag har hört att det är tur om man får Erik Abidal och Messi på samma, jag har hört det. Det går rykten, nu ska vi se här. Vad får vi någonting då? Ska det vara tur eller ska det vara otur? Det är stora frågan, kom igen nu, snälla. Fernandinho, du kanske är bra, vem är det här? Nej. Du kanske är bra på riktigt, men du är fan inte dyr för det. Aj, det där var ju bara das. Kom igen nu för fan. EA, hur mycket har vi kvar? 800 kvar, okej. Eller kör vi, jag litar på dig. Jag litar på dig. Mitt hjärta, jag litar på dig. Jag lovar dig, vänta. Jag litar verkligen seriöst på dig. Kom igen nu, snälla. Vad ska vi få? Kom igen. Verdu, vem fan? 30 snabbhet. Herre jävlar vad seg du är på riktigt alltså. Listar väl det här upp för typ ändå hur mycket de går för 600 gånger säkert för nu. Ganska, ja, ganska snyggt märke faktiskt. Eller tröja, men. Fan.
Vänta, ska vi göra ett nose pack nu då? Vi måste göra ett nose pack. Kom igen nu. Okej, senare. Åh, oh, bra, ni ser. Då, ner ett knäpp. Och upp ett knäpp. Sådär, nu har vi nose pack. Jag har hört att det också är tur. Snälla! Kom igen nu, för fan! Alla ba, ska du ge tur? Snälla, snälla, snälla. Säg att det är så. Vi får... Leighton Baines. Fan, ett helt vitt tröja. Fick inte alla snygg tröja, men jag spar den ändå. Leighton Baines, vilket jävla skämt. Leighton Baines, kom igen nu. Vänta, vänta, vi måste göra ett... Vi måste göra en Spinnerama också. Vi måste göra den här. Nosepack, Spinnerama pack. Jag har hört dem också bra. Nosepack, Spinnerama. Okej. Okay. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Kom igen. Ett snille. Och. Vi får. Vi får. Victor Moses. Fy helvete. Vilket bra pack. Victor jävla fucking Moses. Det var den största jävla skämt jag sett i hela mitt liv. Okej, nu. Som ni ser, 125 har vi kvar. Det får bli det här. Eller ska du åt silverpack? Mm, nej, ingen har tid med silverpack. Vem fan vill se silverpack? Så kom igen nu. Tim Cale. Nu EA-gudarna. Var på vår sida. Var på vår sida. Kom igen. Vad får vi? Vi får... Verdu i... Fucking Verdu, du måste skoja med mig. Vem fan är du egentligen? Helvete! Det där var allt. Det var allt. Det var allt vi har tid med den här videon. Ja, det är allt vi har. Och det får vi vara slutet på videon. Hoppas ni gärna lämna igen en like. Det betyder väldigt mycket för mig så... Det är allt för mig. Ska vi få över 100 likes på den här videon, kanske det kommer en ny pack opening i framtiden. Vi får se helt enkelt. Men det är nog allt för mig så. Hej då!